Den här filmen ska handla om pronomen. Min, din, sin, hans, hennes, vår, deras. Det är possessiva pronomen. Possessiva pronomen. Det är något man äger. Mannen och kvinnan pratar med varandra. Jag vill ha min mat, säger mannen. Min mat. Jag vill ha din mat, säger kvinnan till mannen. Jag vill ha din mat. Den är mycket godare. Men vems mat ska jag äta då, säger mannen. Jag vill inte ha din mat. Jag vill ha hans mat. Den maten är god. Jag vill ha hans mat. Hon äter sin mat. Njam, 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 njam. Han äter hennes mat. Njam, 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 njam. Hon blir arg. Hon vill ha sin mat tillbaka. Det här är hennes mat. Han får tillbaka sin mat. Vi får ta vår mat. Du får tillbaka din mat. Och jag får tillbaka min mat. Men vi vill ha deras mat. Nej, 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 säger pojken och flickan. Vi vill ha vår mat tillbaka. Vår mat. Okej, okej. Det får vara så här. Jag har min mat. Du har din mat. Han har sin mat. Och hon har sin mat. Vi har vår mat. De har sin mat. Jag ska inte äta hennes mat. Och han får äta sin mat.